när vi är igång här nu i Kristianstad. Kristianstad mot Västerås. Varmt välkomna hit ska ni vara. Snabbt upp här mot Pappila. Pappila hittar en bra passning och där sitter rätt på Kristianstad. Amil Krupic är det som följer med hela vägen. Nästa avslut mot mål och den pucken slinker in den också. Daniel Andersson finns ju där framme och det är ju rörig situation. Här är Pappila. Pappila som spelade fram till 1-0 målet. Försöker igen hitta in där framför och där är det 3-0. Och den här gången så är det Anton Heikkinen som sätter dit den. Skedung släpper vidare till Källström. Och så är det ny styrning som går utanför. Och pucken skickas in igen och där är det reducerat. Alexander Lundsjö. Och då är Västerås med i matchen igen. Marcus Bergman släpper vidare till Nilsson. Och så studsar den och far. Och där sitter nästa reducering. Och det är Marcus Bergman. Lukas Zetterberg. Och så läggs den för styrning. Pucken är fri där framför. Och där sitter trean. Det är 3-3. Det är Sebastian Benker i powerplay. Och Västerås har kommit hela vägen tillbaka. Ja, tar en vända till där Benker. Kan gå runt hela vägen. Och det är 4-3 för Västerås. Vilket vackert mål. Det är Benke som står för förarbetet och Della Rose som sätter dit den. Han fyller Hertzberg på. Ja, det där är fint spelat. Jansson sätter 5-3. Jimmy Jansson gör sitt 8:e mål för säsongen. Spelar sådär jättemycket så här långt ikväll. Här kommer Svensson. Kan de sätta den här fram? Här har vi ett friläge för Västerås att eventuellt utöka och det gör de. Alexander Lundsjö gör sitt andra mål i den här matchen. Fredrik Hansson. Ja, där är det riktigt nära och den pucken är i mål. Det är reducerat. Ja, det ser ut att vara Johan Lundgren. Och den där pucken går i mål. Ja, den skickas i det egna målet. Det är av Santesson. Ja, Skedung. Tydligen den sista västeråsaren som är på den där. Så 7-4 nu. Här är Tessier. Det där är fint spelat. Och där är det 8-4. De drygar ut. Och det är Viktor Hertzberg som är den senaste målskytten i den här målfesten. Det har varit en målfest och en svängig match i Kristianstad där hemmalaget ledde med 3-0. Men det blev en ordentlig scenförändring när Västerås öste på och vann till slut med 8-4.